Jag har precis vaknat. Jag tänkte vlogga hela dagen idag. Så det här är del 1 av serien där jag vloggar. Ja, jag har precis vaknat så jag är lite trött och dum i huvudet just nu. Men ja, jag har redan bott här i 2 dagar. Så jag kan redan lite om hotellet. Men jag vloggar inte de dagarna för jag vill ha typ lite tid själv. Så ja, det här är utsikten från vårt rum. Man kan inte ta bort gardinerna så vi gör så här. Så fint. Det är ingen i poolen för klockan är... Vad är klockan? 28. Klockan är 28. Där är vi i chips. De har inte OLV här så man får ju leva med... Onduladas. Nu är det dags att gå äta frukost. Hej. Hej. Hej mamma. Hej. Deras rum är precis likadant som vårat. Men det är bara mitt emot. Där bak är vårt rum. Min YouTube. Jag är så nöjd med ett frukost, jag sitter här med min... Så vi äter frukost och vi ska till en supermarknad nu. Mina föräldrar ska bara hämta pengar så ska vi gå dit och handla godis och saker, antar jag. Hon sitter där och pekar finger till mig och är ful av miner, men... Så hon skrattar, jag hatar henne. Så ja, vi ska till supermarknad så vi ses där, tror jag. Hej då. Ska vi hit? What? Är det där dadlar? Nej, det är en frökapsel. Men varför vill du ha det? Det kraschar om. Okej, så nu är vi tillbaka från butiken. Vi har köpt skitmycket. Inte nog med att vi har typ såhär 2 påsar chips. Så har vi köpt 2 Fanta. Och Jennifer har köpt 2 iste. Och vart är detta då, kassan? Här. Här har vi... Maltesers. Fanta. Oreo. Oreo. Milka. Iste. Och Maltesers. Så allt det har vi köpt. Och det där. Men helt tyst! Och så har vi chips. Så vi lever ett hälsosamt liv här. Och jag fick en klocka igår. Jag tror någon har sett det här på Instagram. Jag fick en klocka. Den är jättefin. Så ja, jag vet inte vad vi ska göra nu. Vi ska typ ut och sola och bada ett tag. Okej, vi har precis ätit lunch och vi ligger i solen och där borta, jag vet inte om man kan se det, men det är ödlor där borta. Ödlor. Okej, så nu ska jag upp och lämna det här på rummet och sen ska vi gå och äta. Så nu väntar vi på hissen. Jag kommer här. Klockan 4, för er som vill stalka mig. Så ja, vi ska gå och äta snart. Vi har precis suttit vid en bar och typ ätit nötter och druckit saker. Jag ska in i mina föräldrars rum och lämna sakerna. Voila. Oh, det släcks när man kommer in. Det är typ det dummaste någonsin. Ni ser inte ens mig längre. Oh. Nej, helt ologiskt. Okej, men nu ska vi äta så vi ses på restaurangen antar jag.
kan hälla i den här. Vi har ätit middag och vi är trötta och ja, vi ska helt enkelt sova nu. Så ja, det här var del 1 av min serie här i Teneriffa. På Teneriffa, förlåt, jag ska aldrig mer säga fel på det. Här är min syster som ni alla tycker är så himla snygg. Så ja, godnatt och hejdå, vi ses i nästa avsnitt som kommer dagen efter den här. Så, hejdå!